Så ska jag visa montering av en renskarv som även då kallas RSK. Och det är där man ska skarva två hängrännor. Och då tar man sina rännor och lägger dem nästan diktan. Man lämnar en spalt på 5 mm ungefär. Och det är för att rännorna ska kunna expandera lite grann. Så här någonting, 5 mm mellan rännorna. Sen viker man, jag visar det igen. Man sätter skarven under rännan, viker över själva häktet och så trycker man ner och låser rännskarven. Och så kan man göra, har man extra säkring med den lilla flärpen där. Så är de skarvade. Och här ska man inte ha någon tätningsmassa, ingenting, för gummit gör att det blir tätt. Så ingen fogmassa, en spalt mellan rännorna.